Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är en genomgång av uppgift 5 på kursen. Och vi har kommit till den sjunde sfären. Jag markerar den. Skapa ett nytt material på den sjunde sfären. Och kalla det här nya materialet för UV-map-material. Och lägg till en brick texture som kontrollerar base color. Då är det shift A, texture och brick texture. Så drar jag ihop den så där. Rotera runt den här sfären så att du ser den från sidan. Då ser du att texturen dras ut på sidorna. För att fördela en textur över ytan på ett objekt används ofta en UV-mapp. Och det ska vi göra nu. UV-mappar är ett sätt att tilldela polygoner i en tredimensionell mesh till en position i en tvådimensionell rymd. Och den här UV-mappen kan sedan användas för att placera ut en textur över meshen. I avsnitten om modellering har jag nämnt begreppet non-manifold, alltså att en mesh är ett skal som ligger utanpå den volym den beskriver. Det gör också att meshen kan betraktas som en tvådimensionell yta som har böjts runt volymen. Lite grann som när ett platt tyg klipps till och sedan sys ihop till kläder. Primitiverna i Blender har färdiga UV-mappar. Därför behöver vi inte skapa dem för hand. Att skapa en UV-mapp kallas för unwrapping. Jag kommer att lägga upp avsnitt om det på kurssajten och här i YouTube-kanalen. Lägg till en texture coordinate-nod till materialet. Då är det shift A och input och texture coordinate för att lägga till den. Men om det skulle vara så att jag vill lägga till en nod och så har jag glömt bort var den ligger någonstans. Då behöver jag inte hålla på och leta igenom hela det här konstiga menysystemet. Om jag kommer ihåg vad noden heter, då kan jag skriva någonting som ingår i nodens namn. I mitt fall coordinate började jag skriva. Och då dök texture coordinate-noden upp. Då kan jag välja den där istället. Och nu drar jag från UV-outputen till vektor-inputen i bricktexturen. Däremot, om jag tittar längst upp på sfären så ser jag att texturen deformeras något i polerna. Dessutom syns det en liten skarv i kanten på texturen. Vi tittar i arbetsytan UV Editing. I fönstret till vänster ser du själva UV-mappen. Och här kan också markera vertexpunkter som motsvaras av vertexpunkter i själva modellen. Du kan också aktivera den här synk-knappen. Så betyder det att om du markerar någonting i UV-mappen, då blir det markerat i modellen. Och markerar du någonting i modellen, så blir det markerat i UV-mappen. Och på så vis kan du söka igenom UV-mappen och se om det uppstår några artefakter eller konstigheter i textureringen som inte ser bra ut. Då kan du hitta varifrån de kommer. Det var det. Vi ses i nästa video.